Så, hejsan på er och välkomna. Hej. Då var det dags för föreläsning igen. Och vi kommer nu komma in i ett sjok om tre stycken föreläsningar som kommer att handla om objektorientering. Och Java är ju ett objektorienterat språk och det är väldigt objektorienterat dessutom. Så att mycket av det här som vi kanske har fått bara skippa över så att säga tidigare för att det är svårt att förstå ska nu lite mer få sin förklaring. Så tanken är att vi ska titta på vad objektorientering är och hur det fungerar och hur man skriver och gör naturligtvis. Det är tre föreläsningar i det här därför att objektorientering är inte bara en notationsform. Det är inte bara saker vi skriver utan det är ett tankesätt. Därför är det jätteviktigt för oss att göra ganska mycket. Och om vi kör en sån här mixt här så ser vi att bara idag så är det här som tanken är att vi ska gå igenom. Det vill säga lite om objektorienteringshistorik och vad det innebär. Och jag brukar ganska ofta ha lite historik i för att man ska förstå varför saker och ting ser ut som de gör nu. Jämfört med hur de såg ut tidigare och varför vi har kommit fram dit där vi är just nu. Och det var ju av samma anledning som jag körde lite historik om Java innan vi drog igång med Java-programmeringen också. Det är bra att veta varifrån saker och ting kommer. Och när vi väl har gjort det så kommer vi titta på grundläggande objektorientering. Det vill säga vad handlar det om? Som jag sa så är det inte bara att skriva vissa saker utan det är verkligen att tänka på ett visst sätt. Och därför så behöver vi titta på lite definitioner, skillnaden mot det traditionella tankesättet. Vi behöver förstå en mängd olika begrepp för att komma fram bort till det här som kallas för UML som är ett sätt att rita objektorientering. För det som är bra med objektorientering är att det är inte fast till något specifikt programmeringsspråk utan det är ett tankesätt som vi kan applicera på en mängd olika programmeringsspråk såvida de då är objektorienterade. Och det gör ju att vi ibland vill prata på ett programmeringsspråksagnostiskt sätt. Och det gör vi med UML, sätt att rita. Och ni kommer att få se såna här diagram och sätt att rita det här på vid flera tillfällen under de här tre föreläsningarna som vi ska hålla. Men sen mot slutet så kommer vi ju givetvis också titta på hur vi gör det här i Java. Och då är förhoppningen där att ni ska se att vi direkt tar alla de här tankarna och idéerna, det som vi har pratat om tidigare och trycker in det i Java så att det blir lätt att förstå att det här är en klass, det här är ett objekt, det här innehåller klassen för att. Därför att vi då har en mängd olika anledningar som vi kommer att gå igenom. Nu ser jag att det står konstruktor. Det såg ju kul ut där någonstans. Konstruktor heter det naturligtvis. Vi pratar om runt omkring objektorientering också hur det fungerar. Så att vi ska känna oss hemma i det. Och det är vad vi hinner med den här föreläsningen. Och nästa föreläsning kommer vi bygga på med relationer. Mellan klasser och mellan objekt. Och sen kommer vi avsluta det hela med mer av en övning faktiskt i det objektorienterade tänkandet. Så, vi drar igång. Som jag sagt, det här är ett tankesätt som används vid systemutveckling. Och det är ett tankesätt som genomsyrar det mesta utav systemutvecklingsprocessen, oavsett vilken process du har. Det betyder inte att man slaviskt följer en massa och ritar en fruktansvärd massa diagram och sånt där. Men det är ett tankesätt som kan följa med från analysen. Vi kan göra analysklassdiagram och vi kan analysera våra krav med hjälp av användningsfallsdiagram. Till designen där vi tittar på hur vi bygger upp vår arkitektur, till implementationen där vi ju bygger klasser och skapar objekt och så vidare genom testning, införande och allt annat vi kan tänka oss.
Så det här är någonting som vi använder för att förstå systemets innersta arkitektur. Ett sätt att beskriva det och tänka på hur det ska fungera. Och vi kommer att titta på flera exempel där det liksom skiljer sig från hur man annars har gjort eller annars kan göra. Och det här är någonting som vi då modellerar, det vill säga vi bygger modeller utav, och det kan vi göra visuellt med hjälp av det här UML, Unified Modeling Language, som talar om för oss vad en klass är, hur den ska ritas och beskrivas, hur den kan kopplas till andra klasser och så vidare. Här kommer vi börja titta på bara grunderna, så fokus idag kommer egentligen vara på objekt och klasser. Och sen kommer vi fördjupa den här förståelsen allt eftersom när vi kommer framåt. Men precis som jag lovade, lite historik. Och vi kan dra tillbaka klockan till 1968. Inte där som objektorienteringen blommar upp egentligen. Men vad vi hade då var en mjukvarukris. Och 68 känns ju som typ när dinosaurierna levde ungefär. Men vi har haft datorer ganska länge. Och redan vid den här tiden så byggde man mjukvara, men det fanns få utvecklare och projekten man gjorde var över budget. De var inte enligt de krav som man hade ställt och de var inte av låg kvalitet. Det här är någonting som vi fortfarande ser, men här någonstans så började man förstå att det här är verkligen ett problem och vi måste ta tag i det här på något sätt. Och det var det man gjorde genom att säga att vi behöver ett nytt sätt att tänka och arbeta på. Och ur det här så kom det som kallas för software engineering. Ett strukturerat sätt att se på programutveckling, programvaruutveckling. Ett sätt som gjorde det här mer ingenjörslikt. Vi har en formell och eller matematisk grund att stå på och ett arbetssätt att följa. Och som jag sa på den förra sliden där så ser vi ju fortfarande problemen. Vi ser fortfarande att projekt kostar alldeles för mycket, tar för lång tid och är inte riktigt det de borde vara. Problemet nu är ju att vi har så jättemycket IT-projekt. Allt handlar ju nästan om detta. Och vi har massa utvecklare. Så lite andra problem kanske än vad man hade just då. Men vi tror fortfarande att vägen framåt är att strukturera det här arbetet, att jobba med software engineering. Så att vi kan hitta bra sätt att göra våra mjukvaror på bästa möjliga sätt. Idag jobbar vi oftast agilt. Och agilt är inte på något sätt kopplat till objektorientering i sig, men man kan använda de objektorienterade idéerna, tankesätten och allt som det har med sig även när vi jobbar med agila metoder, alltså agila utvecklingsmetoder. Så en mängd utvecklingsmodeller skapades. Agilt är det som vi ofta ser idag, men ur det här så kom också vattenfall och det kom spiralmodeller och även de här som är kopplade mer direkt till de objektorienterade modellerna, det vill säga iterativ och i viss mån inkrementell utveckling också. Så det kom mycket här. Vi jobbar fortfarande med det. Och just det här att vi valde, eller bestämde oss ska jag säga, att ha ett systematiskt arbetssätt istället för att bara sätta oss ner och koda, innebar att vi också tittade på hur ska vi göra det här på bästa möjliga sätt. Och då kunde vi titta på lite olika sätt att till exempel programmera. Och man kan säga att det här objektorienterade tankesättet har till och med sina rötter i 50-60-talet i programmeringsspråket Lisp, som inte på något sätt är objektorienterat, men det fanns saker i det som antydde att här är vi på väg till det objektorienterade. Och när vi går vidare lite till det här programmeringsspråket Simula 67, så har vi ett riktigt objektorienterat programmeringsspråk. Och det är norskt.
och var väldigt spännande. Och det tvingade folk att tänka i de här nya banorna som objektorienteringen då innebär. Och det här tankesättet kommer vi se sen fortsatte liksom uppåt. Och det är därför som vi har det i analys och design förutom i implementering idag. Simula 67 var objektorienterat. Men allt eftersom så byggde man på mer och mer objektorienterade system och programmeringsspråk. Och här har jag valt också att nämna Smalltalk som utvecklades på 70-talet på Xerox, som är i alla fall vad jag vet det mest objektorienterade språket. Där till och med saker som if-satser och for-loopar och så vidare är objekt till vilka vi skickar meddelanden som då resulterar i olika saker. Jag gör ibland små försök att för när jag pluggade så fick vi lära oss objektorientering med Smalltalk. Jag kan ärligt säga att jag fattade ingenting då. Så försöker jag titta på Smalltalk lite då och då. Och jag fattar fortfarande ingenting. Nej, det ska jag inte säga. Men det är så objektorienterat som man nästan blir lite mörkrädd. Så har ni ingenting för er, kolla upp Smalltalk. Det finns gratisvarianter utav det här. Då på 70 och framförallt på 80-talet så byggdes det en del system i Smalltalk. Och det finns gratisvarianter, Squeak tror jag det finns någon som heter. Där man kan testa det här, för det är väldigt annorlunda. Och vi är glada att vi har Java idag. Men det kom ju här nerifrån så att säga. Och vi började bygga system som byggde på de här principerna att vi har autonoma delar som kommunicerar med varandra. Och det tankesättet i sig, det kommer ifrån det här som kallas för antropomorfism. Vilket innebär att vi överför mänskliga beteenden på icke-mänskliga företeelser. Ni vet, som små barn som har nallebjörnar, och man får inte slå nallebjörnen för nallebjörnen gör illa sig då. Det här är antropomorfism. Och det är det ni ska föra över nu i datorsammanhang här. Ni får inte slå datorn för då kan den göra sig illa. Inte riktigt. Men tanken är att vi ska bygga system som består av objekt. Och vi kallar det objekt eftersom det ska vara någonting verkligt. Alltså entiteter med egenskaper och beteenden som är sig själva. Så bygger vi ett system som ska på något sätt hantera personer. Så har vi här precis ovanför mig, om ni tittar på strömmen, en bild på Charles Clemens. Han har blå ögon, skostorlek 42 och ett namn. Och det här är egenskaper som den här personen har i vårt system. Och om vi vill att han ska ändra sig, då får vi fråga honom: kan du ändra dig? Och han svarar, precis som det fungerar i verkligheten. Antropomorfism är alltså då grunden i att förstå vad objektorientering är. Att försöka se saker och ting som verkliga entiteter i systemet snarare än mängder av funktionalitet. Och det är de här grejerna vi ska titta på när vi går igenom vad grundläggande objektorientering innebär. Vad det innebär att någonting är en entitet, att någonting har egenskaper och att det har beteenden. Och att vi måste fråga dem. Och hur det här skiljer sig då från traditionell programmering. Och vi har ju redan jobbat med vissa objektorienterade begrepp. För vi kommer inte undan det i Java. Varje gång vi ska göra en scanner till exempel, så använder vi scanner-klassen och skapar ett scan-objekt som vi kallar scan då till exempel. Så vi har redan varit där lite grann, men nu ska vi försöka gå in i och förstå vad det här verkligen innebär. Och det finns två, kan vi säga, viktiga grundbegrepp så här långt i objektorienteringen: klasser och objekt. Där det centrala är objekt, och det är därför det heter objektorientering. Vi har en mängd olika objekt som vi ska orientera oss med i vårt system. Och slår vi upp definitionen här utav vad ett objekt är,
så säger vi att det är a discrete entity with a well-defined boundary that encapsulates state and behavior, an instance of a class. Det är den traditionella definitionen. Och det får med alla de här viktiga grejerna. Alltså det är en diskret enhet eller entitet eller vad ni vill. Det är någonting som har fasta gränser. Det är ju det diskret också betyder. Att det har liksom, här är det på något sätt. Med då de här väldefinierade gränserna så vi vet vad finns, vad är då inkapslat i det här objektet. Vad är inkapslat i det här andra objektet. Och varje sån här objekt som vi då har inkapslar då tillstånd och beteende som är de egenskaper vi har. Som att Charles Clemens har ett namn, men också beteende som att han kan gå. Och på samma sätt fungerar det om vi tittar på system. Säg att vi har ett system för hotellbokning. Vi har ett hotell och vi har en hotellbokning. Vad har vi för någonting i det här systemet? Jo, vi har kund som kommer ha vissa uppgifter och kunna göra olika saker. Kund kan till exempel göra en beställning. Men kunden har vi tillstånd, det vill säga uppgifter om, som till exempel namn, kanske ett kundnummer möjligtvis och någon adress. Och samma sak för rum. Varje enskilt rum är ett objekt som har sin uppsättning av information. Även om rummen är likadana, vi kanske har en korridor med exakt likadana rum. Men de kommer ändå skilja sig lite åt, för ett rum kan vara städat och ett annat är inte städat. Ett är upptaget och bokat i maj, det andra är ledigt och så vidare. Och det är de här grejerna, tillstånden för objekten som är inkapslade, som finns i objektet. Och som de avslutar med här, det är en instans av en klass. Och instanser, det är ju varje gång vi i Java skriver det här new så skapar vi en ny instans, det vill säga vi skapar ett nytt objekt. Så har vi till exempel ett hotell med 200 rum, ja då måste vi göra den här new 200 gånger, en gång för varje rum. Och det är det som är poängen, för sen kan vi fråga de enskilda rummen om olika uppgifter och vi kan boka rummen och kunden gör bokning och det kan vara massa saker som händer här mellan de olika objekten. Men det kommer vi till alldeles snart. Ja, objektorientering kan ju då ses som gammalt om man vill. Men det finns fortfarande många system, väldigt många system som bygger på det mer traditionella sättet att programmera, det vi kallar procedurellt eller imperativ programmering. Vi har ju massa system byggda i C till exempel fortfarande, eller för den delen COBOL eller vad som helst. Det finns mängder av sådana här system kvar. Vissa saker kräver, eller i alla fall lättare att arbeta med och skapa om vi har C till exempel. Och vi har också moderna språk som går lite mitt emellan, som Python, C++ och JavaScript, där vi i alla de här tre exemplen kan göra objektorienterade program, men vi kan också välja att inte göra det. Alla de här kommer ju behöva, precis så som vi har använt Java hittills egentligen, att behöva skapa objekt av någon grej, vad det nu kan tänkas vara för någonting, lite då och då. Så att det finns ju objektorientering inbyggt i de här. Men med alla de här så kan du bygga ett system som inte egentligen bygger på de objektorienterade principerna. Och framförallt skulle jag säga med C++ och i viss mån JavaScript också. Så är det tillåtet att blanda. Och blandar man så blir det inte bra. Så det är bättre att försöka hålla sig till ett tankesätt. Gemensamt för de här traditionella är att vi oftast har det här andra tankesättet. Nämligen att vi har procedurer. Och vi kan kalla dem procedurer, funktioner, subrutiner eller vad som helst. Men det är funktionalitet som fungerar som svarta lådor som gör saker åt oss. Och sen har vi data separat som vi skickar till
de här lådorna utav funktionalitet. Och då händer det saker. Och det betyder också att vi har en hel del saker som lagras globalt, som kan ge oss en hel del sidoeffekter som vi kanske inte vill ha när vi då är inne i olika procedurer. Och jag tog mig tiden att rita, eller jag ska inte säga att jag ritade allt det här, utan jag har på helt lagligt sätt tagit och hittat de här bilderna och satt ihop dem. Men det tog mig en evighet, så nu måste ni titta ordentligt på de här bilderna. Annars har jag gjort det här i onödan. Procedurellt tänkande är ungefär så här. Låt säga att vi ska göra ett program med en kortlek. Ja, då skapar vi en struktur på något sätt som håller en kortlek. Det kan heta massa olika saker. Det kan vara struct till exempel. Vi bara någonting som kan hålla 52 olika kort åt oss. Men vill vi skapa korten, ja, då skickar vi den här strukturen till en procedur, en funktion, subrutin, någonting, en svart låda som genererar det här och stoppar in det i vår struktur. Och vill vi då också blanda det här, ja, då, som här nere nu då, så där borta då, så ser vi att vi har den här strukturen som har 52 kort, och vill vi blanda dem, ja, då gör vi så återigen så att vi tar den här strukturen med våra kort och så skickar vi dem till en annan fabrik, en annan procedur, och sen kommer den då att blanda och ge tillbaka samma struktur fast med korten i en annan ordning. Och om ni tittar noga så, ja, jag vet, det är dåligt blandat här, men jag fick bryta upp den här bilden och manuellt flytta korten, så jag orkar inte, men ni ser att S:en är ordentligt flyttade i alla fall, så den är blandad, bara så ni vet. Och poängen är ju att vi har strukturer som vi skickar till olika funktioner som utför någonting åt oss. Och så tänker vi inte när vi tänker objektorientering. Och vi kommer mer till vad det här innebär. Men grunden är alltså att objektet är någonting konkret. Vi har till exempel en kortlek, någonting verkligt. Bygger vi ett system för hotellrum, ja, då är det rum, kund, en bokning, vad det nu kan vara för någonting. Det behöver ju inte vara någonting som är verkligt som vi kan liksom, ja, ett rum kan vi visualisera som så. Det kan ju vara datum till exempel. I Java så har vi en klass för datum och vi har klasser för heltal som heter integer. Det kommer vi prata om nästa föreläsning. Så att det finns ju saker som ju vi ser som konkreta saker, men som kanske är ganska abstrakta tankegrejer i alla fall i verkligheten så att säga. Men det är verkligen någonting som vi kan peka på. Alltså datum kan vi ju fortfarande tänka oss att det är någonting. Och det här verkliga är ett sammanhängande paket av data och funktionalitet. Så att det har allt det här det behöver. Så är det en kortleksklass så har det möjligheten att blanda sig. Och kortleken har möjligheten att lämna ut ett kort. Rummet, om vi har hotellsystemet, har möjligheten att säga att jag är städad eller inte. Rummet har möjlighet att säga att det är upptaget från vissa datum eller vad det nu kan vara. Allt det här inkapslas alltså i objektet. Och nås via det vi kallar för operationer på objektorienterat språk. Operationer kan vi se som metoder. Men vi kommer långsamt komma till detta. Vi ska börja med att titta lite till på vad objekt verkligen är för någonting. Och tittar vi på objekten så har alla objekt identitet, tillstånd och beteende. Och identiteten är unik för objektet. Men det behöver inte vara en unik egenskap för varje objekt. Så fort vi har gjort en new så är objektet unikt. Så det betyder att vi måste inte i våra objekt ha någonting som unikt identifierar. Utan det som identifierar ett objekt, det är till exempel den här variabeln som vi använder. Det är någonting vi kan ta på. Den blir ju unik då. Så
Varje gång vi skriver scanner, scan, tilldelas new scanner till exempel. Så den här variabeln scan är det som gör objektet unikt. Eftersom det tar emot var någonstans det här objektet finns. Så vi behöver inte fundera på att det ska finnas något speciellt i scanner-klassen för detta. Tillstånd och beteenden som ett objekt har kan andra objekt av samma typ också ha. Som rummen till exempel i hotellsystemet kan vara bokade, städade, ha antal rum. Det kan ju finnas bäddar, sängar heter det. Det kan ju vara så att vi har många rum som har fyra bäddar. Så man kan ju ha samma värden så att värdena i sig gör inte objektet unikt. Utan det kan ha samma. Utan det talar om vad vi har vid ett visst tillfälle. Det kan ju finnas rum som vanligtvis har tre sängar, men så kan man ställa in en extra säng så blir det fyra sängar i det rummet. Så objektets uppsättning av värden är vid en viss tidpunkt. Och vi pratar om att varje enskilt objekt har två delar. Attributvärden som är just det här antal sängar, vad kan det vara mer? Är städat, antal kvadratmeter, någon storlek då. Det är datadelen, det är det som vi håller för information för det här objektet. Och det är det som är tillståndet, mängden, just den här uppsättningen då, det är tillståndet vid ett visst tillfälle i tiden för det här objektet. Och i Java kommer vi se sen att där använder vi variabler helt enkelt för att hålla de här olika tillstånden. Och operationerna, det är beteendedelen. Att ett rum kan vara städat, en person kan gå. Vi kan be honom gå, eller henne, så går personen. En kund kan ges ett namn. Det är också ett beteende, någonting objektet kan göra. Och den här beteendedelen, det kallar vi också då, som sagt, operationer. Och i Java kommer det här motsvaras av metoder. Här, nu kommer det lite fina grejer här, förstår ni. Det här är en gammal fin dator. Det här är en Atari 1040 STF. Jag hade en STE, de var lite bättre faktiskt. Men det var den här bilden jag hittade just nu. Och med en fin processor som vi ser här och tillverkningsdatum. Och, ja, shit nice helt enkelt. Jag hade precis rätt nyans av grå på en dator. Och tittar man på den här datorn så kan vi då ställa oss en massa frågor kring den här. Vad är objektet? Jo, objektet är just den datorn. Alltså inte Atari 1040 STF i allmänhet, utan just precis den dator som står där som ni ser nu. Det är det som är objektet. Och hur kan vi vara säkra på dess identitet? Ja, om det är en riktig dator, så att säga, en fysisk dator. Ja, då är det ju att vi kan ta på den, röra den. Oj, undrar vad jag tryckte på nu. Så. Att vi verkligen kan röra vid den. Den är fysisk. På samma sätt som jag då menar att kör vi scanner, scan. Scan där den variabeln som håller objektet. Den är fysisk, vi kan röra på den. Vad har den för tillstånd? Ja, den har ju en tillverkare, Atari. Den har modellnamn 1040 STF. Har en processor, Motorola 68000 processor. Najsaste processorn i världen. Lite gammal idag kanske, men najsaste i alla fall. Men den har ju också värden som till exempel att den är påslagen, om den är det. Den här... Speciellt i början när de här gjordes så kunde datorerna då bara köra ett program i taget. Så ett annat tillstånd den har kan ju vara helt enkelt vilket program som körs just nu. Och beteende, ja, det kan ju vara att starta program, att stängas av och massa andra saker som datorn kan göra. Saker som vi i vårt system vill veta och kunna hantera för det här. För sen är det ju också så, den kan ju ha en väldigt massa olika tillstånd och väldigt massa olika beteenden. Men det här är alltid beroende av vilket system vi bygger.
Är det ett system som vi bygger för att kanske kunna serva de här datorerna? Ja, då är det en uppsättning tillstånd vi är intresserade av. Har vi, låt säga att vi vill hålla på med utveckling på de här datorerna. Gör man ju inte längre då, tyvärr. Men låt säga att vi gör det. Ja, då är det en annan uppsättning utav tillstånd och beteenden vi är intresserade av. Så man kan aldrig gå till en bok och liksom slå upp dator. Ja, det, så här ser objektet dator ut. Då gör jag det. Utan det har hela tiden att göra med vilket system man bygger. Vi tittar ännu lite till på det här. Och här har vi tre stycken såna här Atari 1040 ST-datorer. En utav dem är en ST, sån som jag hade. Och vad vi pratar om här är ju identitet. De här är olika men ändå likadana objekt. Och som jag har sagt flera gånger nu, när vi fysiskt kan ta på dem. Om det är så att vi kan ta på datorn i sig, eller om vi har en variabel som håller det här objektet, spelar egentligen ingen större roll. Men att vi fysiskt kan ta på det, då har vi en identitet. Sen kan det ibland vara så att vi behöver i våra system en artificiell identifierare. Har vi ett hotellbokningssystem så vill vi nog säkert väldigt gärna ha till exempel ett kundnummer på kund. Och vi vill ha ett rumsnummer på rum. Men det är ingenting som är viktigt för objektet i sig, utan det är någonting som vi behöver, ett tillstånd som vi behöver veta. Och det här, eftersom det då är ett tillstånd så kan ju det ändras. Medan identiteten på ett objekt inte ändras. Eller hur? Så har vi en massa rum och det där är rum 412. Och vi har det som en artificiell identifierare i vårt objekt. Så kanske vi bestämmer att nej, vi ska döpa om alla våra rum. Det har de, gjorde de på universitetsdelen då i Växjö. Vi har vi gjort vid några tillfällen. Bara byter man namn på rummen. Men rummen är ju de samma. Bara det att nu heter det inte M101 utan helt plötsligt heter det B1006 istället och sådana grejer. Så vi kan ju ändra de här tillstånden, men vi kan inte ändra identiteten för ett objekt. Och tillstånd, som jag sa, för en dator, den kan vara påslagen, kan vara i viloläge. De här gamla datorerna var inte i viloläge, de var antingen på eller av. Läsa från disk. Vi läste från såna här riktiga disketter. Det var da shit, kan jag säga. Och Atari-datorerna, de tidigare, de klarade dessutom bara att spara 720 kilobyte. Idag är det knappt så jag tror man kan spara ett Word-dokument och det skulle få plats. Det kan man. Men det var inte mycket på den tiden. Och det var inte så mycket man behövde heller. Datorn kan köra ett program, som jag sa. Ett och endast ett program åt gången. Mot slutet av livstiden så kom det faktiskt multitaskande operativsystem även för de här datorerna. Men i början så var det ett program hela tiden. Och tillståndet, det är ju sånt som är information om objektet. Attribut kallar vi också detta. Så information, datadel, tillstånd, egenskap eller attribut. Information som är viktig om objektet. Och vill vi ändra tillståndet, då gör vi det med operationer. Och det ska vi alldeles strax diskutera. Nästa gång så kommer vi prata om relationer, men det är redan nu viktigt att tänka på att ett objekt också faktiskt har tillstånd som definieras av relationerna. Så hur många relationer har jag till andra objekt? Och vilka andra objekt? Jag har ritat en bild, eller återigen hämtat bilder och lagt ihop dem på ett snyggt sätt. Här har vi olika objekt. En dator som är påslagen och kopplad till ett wifi så att vi kan skriva ut någonting på en skrivare. Där då ju datorn är ett objekt, wifi är ett annat objekt och skrivaren är ett annat objekt. Och wifi har kopplad som en egenskap
och skriva den och skriva ut som en egenskap. Det här ändras ju över tid. Och vi är kopplade mot den här, så att säga att det är den här datorn, så är den vid ett visst tillfälle kopplad mot wifi som är kopplat mot skrivaren. När jag slår ihop datorn och så åker jag hem och så kör jag igång datorn igen, då är den inte kopplad mot det wifi längre. Så relationerna till andra objekt förändras också över tid, eftersom det är en del av tillståndet. Men då, förutom att vi har ett tillstånd, det vill säga värden som vi är intresserade av att hålla på något sätt, så var ju också poängen att objekten är sig själva och kan göra saker. Så de har ett beteende, säger vi. För en dator kan det vara att slå på datorn, eller stänga av datorn, eller köra ett visst program. För hotellet så kan det ju vara att vi bokar ett rum, eller vi har städa. Vi kan köra igång metoden städa, så att säga, för ett rum. Och då ändrar vi på tillståndet städad från false till true. Så de här beteendena, som ju då ofta är metoder, förändrar tillståndet många gånger på objektet. Måste inte göra det, men många gånger är det så att det förändrar tillståndet. Har vi ett spel till exempel, och vi har sådana här spritar som åker runt, figurer som åker runt, så använder vi de här metoderna för att tala om att nu ska du stå på position 132,69, det där. Och sen så händer det lite grejer och så gör vi ett nytt metodanrop till det här beteendet, flytta. Och då positionerar vi den på ett nytt ställe. Och vi har de här parenteserna för att tala om att operationer är ofta metoder. De här tre gubbarna som jag har här nere, det är egentligen bara jag sökte på Open Clipart efter behavior. Och då fick jag de tre gubbarna och tänkte, ja, men jag sätter dit dem. En som är lite passiv och en som är aggressiv. Och slår man ihop dem så blir de passivt aggressiva. Och det är ju det roligaste. Men som jag sa då också, operationer använder vi väldigt många gånger då för att ändra attributen, egenskaperna, tillståndet. Och har vi en dator till exempel och så har vi beteendet slå på. Det är liksom trycka på knapparna i mitten, där knappen i mitten, trycker vi på den. Så har vi ändrat datorns tillstånd från att vara av till att vara på. Det är det här då kanske någon statusgrej vi har i vår klass. Och då har vi ändrat tillståndet och vi har gjort det med hjälp av den här metoden. Men det som är viktigt här är att den här metoden är inte i någon fabrik någonstans som vi såg tidigare. Utan ska vi, precis som när vi vill slå på en riktig dator, så trycker vi på knappen som sitter på datorn. Det är det som är det viktiga här och det är det som vi kallar för inkapsling. Att data skyddas inuti objektet. Jag kan inte starta den här datorn på annat sätt än att trycka på knappen. Och ja, jag vet att det finns andra sätt också, men vi förenklar saker och ting. Och då är ju det här gränssnittet mot det här objektet, den här datorn. Och det är objektet som då bestämmer vilka operationer, när vi skapar objektet, vilka sätt som data kan nås på och vilken data som kan nås. Och att det hela tiden är objektet som har bestämmande rätt om det här. Spelar ingen roll hur mycket jag slår på andra ställen på den här datorn. Den kommer inte starta av sig själv om jag inte gör på rätt sätt. Och det är på precis samma sätt som vi vill att det ska fungera i våra program. Och det här kallas då inkapsling eller data hiding. Vi kommer bara åt möjligheten att ändra attributen, tillstånden på ett visst objekt. Genom att gå via de här operationerna eller metoderna som skyddar vad som fungerar inne i.
Och jag brukar köra en analogi med en katt för att ni ska förstå skillnaden mellan det traditionella och det objektorienterade sättet. Om vi har en katt och jag vill att den ska jama. Det objektorienterade sättet att göra det på, det är att klappa den. Och det är ju katten som är objektet i det här fallet då, som bestämmer när jag har klappat tillräckligt. Hur mycket jag ska klappa, på vilket sätt jag ska klappa, när den accepterar och sen jamar åt mig. Det kan vara så att jag, det räcker en gång, så säger jag miau. Eller så kanske jag måste klappa 10 gånger för att få den att jama. Eller så kanske den bara går. Objektet, katten, har bestämmanderätt. Det enda jag kan göra är att kommunicera med objektet. Det traditionella sättet då istället är ju att ha direkt åtkomst, det gamla sättet vi gjorde. Så ville man då på det imperativa sättet få den här katten att jama, ja då får man stoppa in armen och sen så pumpa lungorna på det här sättet och då jamar den. Och det betyder att vi har direkt åtkomst till det som förändrar vad det här nu är för någonting. Den jamar inte därför att vi ber den, utan för att vi får den att jama. Ja, nu behöver ni inte tänka mer på det, och det var några som mina bilder är jättefina, skriver de på Slack. Det tummar upp. Det kan ni också säga. Det var några i den internationella gruppen som sa att du ska aldrig ha en katt, och det är helt riktigt, det ska jag inte. Ett sätt att visualisera det här med inkapsling som inte är UML eller någon annan sån här visualiseringssätt, utan bara ett annat visualiseringssätt, det är vad vi kallar för fotbollsdiagram. Och jag kan redan nu erkänna att det är så här nära fotboll jag kommer. Ett fotbollsdiagram fungerar på det sättet att vi sätter all vår data i mitten på det här sättet. Här har vi informationen, det är en dator igen då som har ett operativsystem, en CPU, en hastighet, RAM och SSD och så vidare. Det är information som vi vill veta. Det ligger skyddat innanför en barriär utav metoder eller operationer som finns runt om. Och vill vi komma åt datorns innehåll, innersta väsen där, ja då måste vi gå via de här operationerna. Det blir ganska tydligt här. Vi kan inte ens logga in eller starta ett program eller någonting utan att gå via de här operationerna. Data hiding. Och det här blir ännu mer tydligt när vi då pratar lite grann om kommunikation, vilket egentligen kommer vara nästa avsnitt, men bara för att förstå att objekt samarbetar med varandra genom att skicka meddelanden på samma sätt som vi gör. Klappa katten, eller hälften av er sitter här med mössa till exempel. Enda sättet för mig att få av er mössan, det är att fråga. Och då vet jag att jag får mittenfingret tillbaka. Men det är kommunikation. Jag kan inte göra på något annat sätt. Och det är så det fungerar i den objektorienterade världen också. Varje objekt har ett antal meddelanden så att säga som den förstår, och den bestämmer vad den ska göra vid de här meddelandena. Så om vi har objektet Charles Clemens och Charles Clemens ligger och sover, och så har vi objektet Polispelle som då väcker Charles Clemens. Så väcker den genom att skaka lite grann, och sen så är det upp till Charles Clemens-objektet att bestämma vad det objektet ska göra. Ignorera, vakna, springa eller vad som helst. Och det här är ju det då som liksom ändrar ett tillstånd för just det här objektet. Här är en annan exempel på ett meddelande. Vi har Charles Clemens igen och det här fotbollsdiagrammen. Och vi har datorn. Datorn kan ta emot det här meddelandet, logga in, som ju är en metod. Och själva meddelandet så att säga, det skickar vi där i den röda pilen, logga in, och Charles Clemens hade användarnamn CC och lösenord P. Floyd, som den skickar över till
till det andra objektet. Och objektet datorn tar emot detta, tittar på detta. Kan jag göra något med det här? Är det ett giltigt lösenord? Ja, nej. Är det det så kommer man in. Är det inte det så skickar den tillbaka false, du kommer inte in. Eller vad det nu kan vara. Men vi måste hela tiden fråga. Vi ska alldeles strax ta ett litet break här, men jag behöver ta den här också. För om vi tittar på kortleken igen, den här jättefina bilden. Och nu ser ni ännu tydligare vad dåligt blandat det är, men skit i det. Vad som händer här är ju att vi har ett Java-program och det här Java-programmet har någon form av kortlek, ett kortleksobjekt. Och det här objektet innehåller en massa kort, 52 förhoppningsvis. Och vad Java-programmet kan göra, det är att fråga det här objektet, kortleksobjektet. Kan du blanda dig? Och med lite tur då så får vi tillbaka okej. Och att korten i objektet är blandade. Men det är hela tiden objektet självt som vi frågar om det här. Som gör det här. Och som kommunicerar tillbaka till oss att jo men det gick. Eller nej det gick inte. För det fattas kort. Eller du har tagit ut så många kort. Eller det finns inga kort kvar. Eller vad det nu kan vara för någonting. Allt det talar kortleksobjektet om. Istället för att vi skickar in en struktur direkt. All right, där tar vi faktiskt 10 minuters break. För ni får sträcka på benen och jag har druckit för mycket vatten. Så vi syns om en liten stund, 10 minuter.
Ja, då var vi tillbaka igen. Dags att vakna jag och flytta fokus. Ja, precis. Gjorde ni inte lite rörelse i pausen? Ja, det ska man göra. Det har jag hört. Yes, vi ska gå vidare. Vi har pratat objekt, men något som vi också pratar väldigt, väldigt, väldigt mycket om när det gäller objektorientering, det är klasser. Så vi går över till klasser nu. Och vi sa ju det att varje objekt är en instans av en klass. Och klassen beskriver vilken typ ett objekt har. Så i en objektorienterad värld, i ett objektorienterat programmeringsspråk, så är det sättet som vi själva kan skapa datatyper på genom att skapa klasser. Och när vi då skapar klasser så modellerar vi hela tiden en mängd olika objekt. Det vill säga, vad är det vi vill att alla objekt utav den här typen ska kunna göra och hålla för information. Så klassen är väldigt mycket en mall för objekten. Så den definierar en struktur för de egenskaper som alla objekt som tillhör klassen ska ha. Så återigen, då har vi scanner-klassen, scanner scan. Ja, då även om vi skapar en ny som vi kallar scanner 2 eller någonting sånt där, ett nytt objekt, så ska objekten hela tiden ha samma uppsättning. Inte samma värden, men samma uppsättning utav uppsättning utav attribut och operationer. Men de kan ju ha olika attributvärden. Och det är det vi pratat om när det gäller de här rummen till exempel. Alla rum måste ha ett namn. 412, 413, 414 och så vidare. Men de kan ha olika värden. Och det är därför vi har olika värden på dem. Och vi kan ändra de här värdena. Och det här, den här klassificeringen, är en viktig del i hur människor överhuvudtaget abstraherar vår omvärld. Vi är vana att göra det här. Små barn har svårt för detta. Och det är bland annat därför de är så trötta. Inte alltid kanske, men ibland i alla fall. Så små barn har svårt att urskilja vad olika saker är. Men för oss, om vi tittar på den här bilden, så ser ju vi 4 stycken personer. De är väldigt, väldigt olika. Men det är inga problem för oss att förstå att alla de här 4 är bilder på personer. De har ett antal egenskaper som är lika för dem. De har olika värden på dem, men de har olika saker, samma saker som är viktiga. Så det skulle kunna vara hårfärg till exempel, längd, namn och så vidare. Alla de här kan ha det. Man kan ha egenskapen har glasögon, som bara den här personen här som säger hi, som ser ut som han kommer från Matrix, har. Och de andra har false på det. Speciellt den här riktigt gamla lär ju inte ha solglasögon. Då tänkte jag den här grottgubben, den här gamla farbron, han skulle kanske möjligtvis kunna ha. Men inte grottgubben. Så vi skapar automatiskt klasser utav saker som vi vet hör ihop. Och det är det vi gör med klasser i, som vi kommer se, Java och i objektorientering sen också. Och vi har gjort detta många gånger. I Java skriver vi scanner scan, tilldelas new scanner system in på det här sättet. Vi har haft random RND, tilldelas new random, och en del andra sådana här som vi har använt oss utav. Och då är scanner klassen och scan är ett objekt. Skapar vi ytterligare ett scannerobjekt så kan vi göra det naturligtvis, scanner scan to eller scan from file, skapar ett scannerobjekt som läser från en fil, eller
from scan from web, som läser ifrån från webben. Allihop är objekt utav typen scanner och allihop har samma uppsättning utav egenskaper, till exempel read next, read line, next line och så vidare. Alla de här grejerna är samma för alla objekten, även om vi har skapat tre olika. Men de är också separerade, så varje objekt är unikt. Så den vi har skapat för att läsa från en fil kommer inte att läsa, om vi inte omdefinierar den, så kommer den inte att läsa från webben eller från tangentbordet. Så varje objekt är unikt, det finns bara ett sånt objekt, men från varje klass kan vi skapa många sådana här objekt. En mall för dator, namn, modell, hastighet, och så har vi två olika datorer, specifika modeller utav datorer. Det brukar man aldrig rita egentligen. Men på tal om att rita, så ska vi nu lite snabbt bara titta på hur man kan rita det här. Och då ritar vi det med det här som kallas för UML. Och UML är en notationsform för visualisering av objektorientering. Det är den vi använder idag. Den har precis haft jubileum. Nu kommer jag inte ihåg hur många år det är, men det har funnits ganska många år. Dock var det så att när jag pluggade till någonting sånt här, ja, då fick vi lära oss det här som heter OMT, Object Modeling Teknik. För i början och mitten av 90-talet så fanns det en mängd olika sätt att visualisera objektorientering. För det var väldigt hett att göra det då. Men så tog ett företag som heter Rational, som idag är en del av IBM. De tänkte så här, nej men det är dumt, vi slår ihop istället. Och det gjorde de. De anställde en kille, Rumbau, och sen Bush också, som stod för två olika notationsformer. Den notationsformen är bara hur man ritar. Som en skillnad till exempel här så var OMT, så ritade man boxar för klasser, medan man i Bush ritade små moln istället. Så det är olika sätt att rita, men också olika saker som man tänker är viktiga. Så OMT var väldigt datainriktad på informationen. Man köpte upp en svensk snubbe, Ivar Jakobsson, också. Och de här tre kallades för The Three Amigos. Och de skapade UML, Unified Modeling Language. Som mycket var en sammanslagning av de olika varianterna, men också en utökning av vad de hade gjort. Och här finns det 13 olika diagram i två kategorier. Allt eftersom ni kommer att plugga så kommer ni att stöta på fler och fler av de här diagrammen. Vi kommer i nästa att titta på ett klassdiagram som är en variant av diagram här. Men det som är viktigt här är att det alltså finns en mängd olika diagram för att visualisera systemet från olika vinklar. Vad är det vi är intresserade av? Och de två främsta sakerna vi är intresserade av är antingen struktur eller beteende. Det struktur är det vi tittar mycket på nu, det vill säga vilka delar finns i systemet och hur hänger de ihop. Och sen så finns det beteende, som handlar mer över tid. När kan vi göra olika saker? I vilken ordning måste vi göra olika saker? Och vad händer när vi gör någonting i en viss ordning? Och så vidare. Och det finns då en mängd olika för att kunna stödja utvecklingsprocessen hela vägen från analys till införande och vidare. Och tittar vi på hur UML-notationen ser ut för objekt, och då ska jag på en gång säga det, att det är väldigt sällan vi faktiskt gör det. För ett objekt, ja, det har ju värden för en viss tid och är det verkliga konkreta. Därför så förändras det hela tiden när vi kör ett program till exempel. Men gör vi det så har vi två stora delar, namnutrymme och attribututrymme. Där den övre delen, namnutrymmet, innehåller identifieraren, Charles Clemens, det som skulle vara ett variabelnamn för oss. Och sen kolon och vilken klass den kommer ifrån. Och sen
i attribututrymmet de olika attribut, det vill säga saker som den här då kan göra. Nej, förlåt, kan hålla, inte göra, utan kan hålla. Som namn, användarnamn och lösenord på det här sättet. Med värden. Och det är det som är det viktiga med objekten, att de ju förändras. Så att lösenord, det är ju någonting som är relevant vid ett visst tillfälle. För han kan ju ändra det sen. Objekten visar vi utan det här beteendet, alltså de olika metoderna. Det finns däremot med när vi tittar på notationen för klass. Och klasser är det som vi oftast gör. Jag ska redan nu påpeka här att den här behöver vi piffa till lite. För ni ser att det står små plustecken där för namn, modell och hastighet. Och det ska det inte vara. Det ska vara ett minustecken där. Men det är någon som får gå in och ändra det. Det är jag. Men jag har inte gjort det. Men så ska det vara i alla fall. Och vad är då detta? Jo, men det är ett sätt att visa den här klassen där vi först har namnet högst upp. Sen har vi attributen, det som vi är intresserade av, tillstånden. Namn, modell, hastighet, program som körs. Det som ju vi såg med värden förut. Men här talar vi bara om vad det är vi är intresserade av. Och sen har vi ett gäng då med metoder, i det här fallet bara en, som är beteendet, det som visar att vi kan göra någonting. Och när vi har en mängd sådana här, för varje system kommer ju bestå av flera sådana här klasser. Det kommer kanske vara kund, bokning, rum, gym, badet, vad det nu kan vara för någonting i vårt system. Så kommer vi, som vi ser i nästa föreläsning, kunna koppla ihop de här. Skapa hur vi kommunicerar mellan dem också. Och då får vi ett klassdiagram. Och det här klassdiagrammet är det vi vill ha ut utav objektorienteringen på det vi tittar just nu. Nämligen vilka klasser finns och hur samarbetar de med andra klasser. Och när vi ser klasser så betyder ju det hur kommer systemet att se ut när vi kör det sen, när vi skapar objekten. För det är där vi skapar objekten sen utifrån de här klasserna. Fördelen med klassdiagrammet och klasserna är ju att de är statiska, stilla. Vi vet med en överblick hur det här systemet hänger ihop. Sen när vi skapar och kör programmet så kommer ju det vara föränderligt hela tiden. Men vi kommer mer till detta objekttänkande i nästa föreläsning och den efter det. Nu tar vi och hoppar in på det som alla har väntat på, nämligen objektorientering i Java. För det är ju det vi ska programmera här. Och vi har redan gjort klasser och objekt. Varje program vi gör är en klass. Så när vi skapar ett nytt program så ger vi den ett namn. Det namnet är klassen. Det är därför vi ska ha en stor bokstav på det och det ska heta någonting intellektuellt. Och det står alltid public class högst upp. Och så det här namnet som vi har gett det. Det vi har gjort är att vi har lagt in en metod som heter main. Public static void main. Men vi... och sen så lägger vi liksom all kod där. Och det här ska vi ändra på nu. Vi har också gjort använt andra klasser som random. Random RND tilldelas new random på det här sättet. Då är det återigen så att då är det en klass random som vi använder oss av. Skapar ett objekt. Och det gör vi egentligen med new random. Och sen så ser vi till att ha en variabel som håller det här hela tiden med RND i det här fallet. Men vad vi ska göra nu det är att skapa egna sådana så att vi kan skapa en klass som den här random och skapa nya objekt utav. Men vi ska inte göra random eller något sånt tråkigt utan vi ska göra Pokémon! Yes, den var oväntad. Ja, men ibland tar det slut med idéer. Och då blir det Pokémon. Vi ska alltså göra en klass som håller information och beteende för en Pokémon. Och vi ska hålla nere det här så att det blir så enkelt som möjligt att förstå. Och så kommer vi bygga det långsamt uppåt. Och det vi ser här det är klassen
i UML. Vi ser att den ser lite annorlunda ut. Man kan ju rita på många olika sätt, men uppställningen är densamma. Det vill säga att överst så har vi namnet på klassen, Pokémon. Därefter har vi attributen, tillstånden, egenskaperna. Namn, combat power, hit points. I det här fallet så ser vi att på högersidan så står datatypen. Och så står det F för field på före. Och så är det ett litet låst hänglås, och det betyder att de är privata. Det kommer vi vilja ha. Och det kommer vi till. Och sen har vi ett antal publika metoder som vi ser där nere. Get name, set name, get combat power, set combat power och så vidare. Och vad de returnerar, om de returnerar någonting annat än void. Och det är det här vi då ska implementera och kunna använda oss av. Och när vi har gjort det så ska vi kunna skapa massa olika Pokémon. Så vi kan skapa en Bulbasaur, en Caterpillar, Rattata och så vidare. Och det är det specifika objektet då som håller en specifik Bulbasaur till exempel, om det finns många. Men vi kommer till allt detta. Och ska vi skapa en klass så gör vi det precis som tidigare. New class, inga konstigheter. Men, och det här är jätteviktigt, så nu säger jag det tydligt till alla er som är här. Och det kommer att stå i lab 3 sen också. Vi vill att alla nya klasser ska vara egna filer. Så när vi nu gör en Pokémon-klass så ska det vara en egen fil. Det går att lägga in alltihop i ett. Men nej, nej. Gör inte det. Det blir svårare, svårhanterligt, bökigt på många olika sätt om man gör på det sättet. Så varje klass i en egen fil. Finns tillfällen man vill använda inre klasser, men strunt i det nu. Finns mängder av anledningar på att göra på många olika sätt. Men vi vill ha en snygg, enkel struktur som är någonting som ni bör följa i framtiden också. Så varje klass ska vara en egen fil. Och vi ger den ett namn, Pokémon då till exempel. Och istället för att skriva public static void main, så börjar vi skriva in attribut eller fält då, och metoder i den här. Och attributen, det är vanliga variabler, och operationerna, det är metoder som vi använder för att komma åt attributen. Och vi deklarerar de här som private i klassen. Och då blir det som kallas för instansvariabler. Det vill säga att de finns för instansen. De är bara för instansen. Och det är egentligen inte att de är private som gör det. Utan det är att vi deklarerar dem där uppe. Sen ger vi dem private. Och då är de synliga i hela klassen. Men bara i klassen. Så ett objekt har åtkomst åt de här variablerna. Men ingenting utanför. Och sätter vi dem till private så har vi den här inkapslingen. Ingenting utifrån kan komma åt attributen eller variablerna. Men för att kunna göra förändringar så måste vi ju kunna komma åt dem på något sätt. Och det gör vi med metoder. Och det vanliga är... Det är inte så att man måste, men det vanliga är att man har två metoder för varje attribut. Det vill säga att vi har en metod för att hämta namn och en för att sätta namn. Getters och setters brukar vi kalla detta. Ibland så vill man inte kunna sätta ett värde, då kanske vi bara har en getter. Och sen så har vi en mängd andra saker som vi vill kunna göra som inte är direkt på ett specifikt attribut. Det kan ju vara, om vi ska boka rum till exempel, så har vi en metod som heter upptaget som tar från till datum till exempel i klassen rum. Och det är ju inte så att vi har ett attribut som heter upptaget, utan vi har kanske två från till, eller kanske egentligen ännu fler,
för att vi kan ha det upptaget under en lång period. Och då ser vi också att vi gör metoderna precis som tidigare. Till exempel public string, visa namn. Och det är ju det här vi använder då mot klassen. Och det viktiga här är att de är inte längre static. Static betyder att någonting är på klassnivå. Som till exempel math.pow eller math.py. Det är på klassnivå. Vi behöver inte skapa en instans. Då använder vi static. Och det är därför vi har public static void main också. För klassen som har main kommer att starta igång alltihop. Och då måste vi kunna komma åt en metod som finns för klassen. Men nu ska vi göra det på instansnivå. Så då stryker vi det. Och det betyder också att vi alltid, när vi ska använda det här objektet, måste instansiera det. Vi måste skapa ett objekt utav det med new. Och det betyder också att vi måste ha ytterligare en fil för att kunna göra detta. En fil som har main. Så i de flesta exempel ni kommer att göra framöver så kommer ni skapa en klass som är den här häftiga klassen som vi gör, Pokémon eller vad det nu kan vara för någonting i labbarna. Jag vet, men inte ni ännu. Och sen så finns det en annan klass som har main-metoden. Vi kommer visa mer på det här. Tada! Här är klassen igen. Först i UML och sen så har jag tryckt in precis hur den här fungerar. Public class Pokémon. Så den heter Pokémon, stort P. Och sen så har vi, precis som vi ser i bilden, tre stycken attribut. Name, combat power, hit points. För att göra dem inkapslade så att vi inte kan nå dem direkt så sätter vi private först. Men sen fungerar de precis som helt vanliga variabler. Och det betyder string int int. Och sen har vi ett gäng med metoder. Två stycken för varje attribut i det här fallet. Vi har getName, setName, getCombatPower, setCombatPower och så likadant för hitpoints. Och det här är grunden. Vi är inte färdiga riktigt ännu. För det är fortfarande så att det här är ingen, som det ser ut just nu, så är det inte någon bra klass. Men det är grunden för hur det fungerar. Och då kan jag liksom höra hur ni tänker med idiot. De första 45 minuterna, varför höll vi på att sluddra om det? Det var ju bara det här. Men då är det återigen det här. Det är ett tankesätt, inte en notation. Vi måste verkligen förstå att det ska fungera på det här sättet. Att vi har en mängd metoder som vi använder för att komma åt attributen. Och vi kommer successivt långsamt komma framåt till varför det ser ut och hur vi gör det här bättre alldeles strax. Men det är viktigt att vi har den här grundläggande förståelsen som vi har jobbat med den första 45 minuterna här. Men vi vill inte ha för mycket jox på en gång. Nästa steg är ju då att vi vill skapa ett eget objekt utav det här. Och då måste vi skapa en ny klass. Och den här klassen måste ha en metod som heter public static void main. För det är ju därifrån vårt program kommer starta. Har vi sen både vår första klass, den här Pokémon-klassen, och den här nya klassen som ska starta igång det hela i samma paket, så kommer de att hitta varandra. Och då kan vi bara skriva new Pokémon. Och genom punktnotation sen så kommer vi åt alla de publika metoderna, men inte de privata attributen. Och då har jag skapat ett nytt program. Ni ser att den ligger också, jag hade nog inte med pakethanteringen i den förra, men Package Lecture 7 heter det här. Och den andra Pokémon-klassen ligger i samma paket. Och sen skapar jag den här klassen som kommer att vara min driver, min körare, min main. Nu valde jag att kalla den My Pokémons. Och för det första så har jag bara en Pokémon här och sen slog jag ju upp att pluralformen på Pokémon var just Pokémon och inte ett S. Men det får ni ha överseende med. Så vad kan jag göra då? Jo, jag skapar i den här klassen en main-metod och så skapar jag ett nytt objekt
på precis samma sätt som jag har gjort flera gånger tidigare ju, i de andra, för de andra klasserna. Jag skriver namnet på klassen, Pokémon. Jag skriver en variabel som kommer att hålla det här, det som kommer att vara min identitet, det jag kan ta på. Pikachu kallar jag den. Och så tilldelar jag den ett nytt objekt, New Pokémon på det här sättet. Och då har jag helt plötsligt ett nytt objekt utav typen Pokémon i min variabel Pikachu. Eller Pikachu, eller jag är lite dålig på uttalet där. Det kan ni ta sen. För att ge den här namn och hit points och combat points, power och så vidare, så använder jag punktnotation. Så Pikachu.setName, och så skickar jag in en sträng, för det var så den metoden såg ut. Så sätter jag det här till namnet till Pikachu för den här Pokémonen. Och gör likadant med combat power och hit points. Jag använder set-varianterna. Och sen för att skriva ut något, som till exempel namnet, så använder jag också en punktnotation och tar getName istället. Och använder ni IDEn och skriver Pikachu punkt, så kommer ni då alltså bara se de publika metoderna. Ni kommer inte kunna se name, combat power och hit points, utan bara med get och set. Och bara för att visa att man kan göra fler. Så här skapar jag två stycken oberoende objekt, men utav samma klass. En Pokémon och en annan Pokémon. Och i det här fallet så har jag till och med gjort så att man får skriva in vad den heter. Första Pokémon, vad den heter, gör vi en scan next line där på den, och sen sätter vi namnet och slumpar vi combat power och hit points där. Och sen frågar jag efter nästa, och där ser ni att jag orkar inte ens skapa en mellanvariabel, utan då skrev jag scan next line direkt i setName. Och det går ju bra eftersom setName vill ha en sträng och scan next line returnerar en sträng. Och så sätter jag värdena på den också. Och sen gör jag en utskrift utav vad mina Pokémon heter här. Och vi ser utskriften här nere, ett exempel. Pikachu och Rattata, och sen skriver den ut det. Två stycken objekt utav samma klass, och de är oberoende, så de har ingenting med varandra att göra, men de har båda samma uppsättning med attribut. Olika värden på dem, men samma uppsättning. Men nu kommer det riktigt intressanta. Vad är syftet med de här metoderna? Så här långt som vi har gjort det nu, så känns det ganska dumt att ha metoder för att direkt kunna komma åt attributen. Det är ju helt meningslöst, då kunde vi lika gärna ha dem väl synliga. Hela poängen med att sätta attributen eller egenskaperna, de här fältvariablerna, till private var ju att de skulle vara inkapslade. Och det är det vi vill göra med metoderna. Så metoderna som vi har ska se till att skydda objektet från felaktig användning, alltså att vi inte kan sätta fel värden i klassen. Och det här kan man ju dra egentligen hur långt som helst. Alltså vi kommer att se till att vi inte skickar in till exempel en tom sträng som namn. Men man skulle också kunna tänka sig att vi har en hel lista med olika Pokémon, och att man måste kolla där. Det måste vara någon av de existerande Pokémon som vi får sätta namnet till. Vi kommer senare titta på det här med exceptionella händelser för att göra bättre felhantering. Men vad vi kan göra just nu, det är att se till att skydda klassen mot den här felaktiga användningen. Och det gör vi i den här utökade. Och där ser vi, om vi går ner till den här, nu ska jag se var jag är någonstans, där borta. Till den här setName till exempel. Anropar jag setName och skickar in ett namn, så kommer den att titta på det här namnet som kommer in och se om det är en tom sträng. Det kan man göra isEmpty också, men är den lika med en tom sträng, och då sätter vi namnet till unknown Pokémon, så att vi inte har en Pokémon som inte har ett namn. Och för att säkerställa det återigen, så kan vi titta på den getName ovanför, som då gör samma sak. Den kollar, har vi skapat ett objekt, men det har inget namn.
Och då kommer namnet att vara en tom sträng. Ja, då returnerar vi unknown Pokémon, i annat fall namnet. Och sen gör vi egentligen likadant fast på ett annat sätt för de här set, combat power och hit points. Nämligen att vi kollar att det ingående värdet för combat power till exempel är större än 0 men också mindre än 5000. Då sätter vi värdet till det. I annat fall så, i det här fallet så sätter vi det till 0. Man skulle kunna sätta det till någonting annat naturligtvis. Och det finns ju andra sätt att lösa det här på sen. Men poängen här är att vi ser till att stoppa felaktig användning så att vi inte skapar en Pokémon som har 10 miljoner i combat power och dödar alla andra Pokémon. Eller fångar. Jag vet inte riktigt vad de gör, ska jag vara riktigt ärlig. Jag har bara spelat Pokémon Go. Men jag var riktigt bra där kan jag säga. Likadant med hitpoint då naturligtvis, att vi vill ha ett intervall. Och försöker man skapa då en Pokémon med värden som ligger utanför det här intervallet så sätts de i det här fallet då till 0 istället. Så då skyddar vi kapslar in attributen, egenskaperna, så att de inte kan få felaktiga värden. Nu har vi fått någon fråga här på Slack också ska jag ta. Kan man skapa många new Pokémon genom till exempel en for loop? Jajamän, visst kan man göra det. Det är inga problem. Man kan ju, och vi kommer att titta på när vi lägger dem istället i en array. Vilket är kanske det lättaste sättet att då skapa många Pokémon på. Så det kommer alldeles strax. Och då kan vi ju göra en for loop. Och den här klassen fungerar ju på exakt samma sätt som alla andra klasser. Så att det är ju inga... Det är inget speciellt med den. Ska vi se här också. Måste man sätta attributen genom setters efter det att man har skapat objektet? Det går inte att skapa med... Jo då, precis. Han undrar om man kan skapa konstruktorer. Och det kan jag säga redan nu. Att ja, man kan ha konstruktorer. Vad är det då? Vi kommer till det alldeles strax. Som av en händelse. Redan på nästa slide. Och hela poängen här är ju att precis som frågan var här, måste man använda set för att sätta värden på de här? Nej, vi har ju sett till exempel med scanner att vi redan när vi skapar objektet så talar vi om att vi vill ha en viss uppsättning värden skickade till. Och det är det här som då kallas för en konstruktor. Och den här konstruktorn är en specialmetod som bara egentligen används för att ge oss möjligheten att initiera objektet med ett antal startvärden. Men vi hade ju inte någon sån i den Pokémon-klass som vi skapade alldeles nytt. Ändå kunde vi göra New Pokémon. Och det är för att om vi inte skapar någon egen konstruktor så får vi en default-konstruktor, en standard-konstruktor. Som man då kan använda sig utav. Och det var det vi gjorde. Men skapar man en egen konstruktor, då försvinner standardkonstruktorn. Och då får man skapa en egen ny sån standardkonstruktor också. Och praxis är att faktiskt att gör man en egen konstruktor så skapar man en standardkonstruktor också. Och jag ska också säga att man kan skapa i Java hur många konstruktorer som helst. Och det är det jag säger sist här egentligen. Man kan göra flera olika konstruktorer så länge de skiljer sig i antalet och typen av parametrar som vi skickar till den. Och när vi skapar en konstruktor så är den alltid public. Eftersom den används för att skapa objekt så måste den ju vara synlig hela tiden. Den har också samma namn som klassen. Så skapar vi en konstruktor för Pokémon så måste den heta Pokémon. Så public Pokémon. Den har ingen returtyp, inte ens void, utan bara public och så namnet på klassen. Vad den egentligen returnerar är ju ett objekt, så den borde ju ha, det borde stå void Pokémon Pokémon. Men det är lite mycket att skriva och programmerare av naturen lata så det sköter man i. Så det blir det bara public Pokémon. Så, tittar vi på den här. Vad har vi gjort här? Jo, vi har lagt till först en konstruktor direkt under attributen som är tom. Och som jag sa,
Det är bra att sätta dit en sån om vi skapar en egen konstruktor. För gör vi konstruktorn under där som heter Pokémon String, the name, int cp, int hp. Ja, då kommer vår standardkonstruktor, defaultkonstruktorn, att försvinna. Här ska man naturligtvis skriva hela string, the name, int cp, int hp på en rad. Men det blev för trångt, så därför så har jag satt dem under vartannat. Men vanligtvis så gör man ju allt i en lång rad. Och sen ser vi att den i övrigt fungerar som en vanlig metod. Nämligen att vi kan skriva name tilldelas the name. Eftersom vi har tillgång till hela attributlistan när vi är i klassen. Men vi kan också, som vi ser här, direkt anropa metoderna. Och då behöver vi inte sätta någonting före. Vi ska kolla, är det dött? Ond, bråd, död. Nu är den tillbaka igen. Oj, oj, nu funkar det igen. Alla är lyckliga och glada. Härligt. Det är så spännande det här. Nu vet jag inte hur länge ni var borta, men vi har två konstruktorer här igen. Det är de vi har. Och det som var det viktiga här är alltså att vi kan skapa hur många konstruktorer som helst. De här konstruktorerna måste skilja sig i antalet parametrar. Och skapar vi den här nya så kan vi då anropa de existerande metoderna som vi har. De andra metoderna, så set combat power och set hit point, och skicka vidare. Och det bör vi göra. Men vi har åtkomst direkt till variablerna eller attributen direkt här om vi vill. Yes. Det här var faktiskt egentligen det viktigaste om klasser och objekt. Och förstår man det här och kan göra på det här sättet, så har man det mesta hemma. Vi ska titta på lite mer bara för att vi behöver känna till lite annat. Och sen ska vi naturligtvis i nästa föreläsning kolla mer på relationer, som sagt. Men grunden för hur klasser skapas och hur objekt instansieras, det var det här. Jag får frågan här också. Varför vill man ha flera konstruktorer? Och hur skiljer man på vilken konstruktor som används? Ja, jag är ju tvärtom då. När jag kom till JavaScript och TypeScript, och så undrar jag, varför kan man inte ha flera konstruktorer? Vad är det för idiotiskt språk som inte har flera konstruktorer? Så det är ju en vanesak till att börja med. Men man vill ju ha många konstruktorer för att man kanske vill ha olika uppsättningar. Tittar vi på det här exemplet som vi har, så kanske vi vill ha en konstruktor som är tom. För det kan vara bra om vi vill skapa den i många objekt och sätta värden senare. Eller så kanske vi vill ha en konstruktor som bara sätter namnet men inte hitpoint och combat power. Och sen så vill vi ha en konstruktor som sätter allihop. Och i Java har man för tillfället inga möjligheter att sätta att vissa saker är optional. Utan då får man skapa ett helt gäng olika konstruktorer istället för att göra det. Och man skiljer dem åt genom, precis som andra metoder, när vi hade ju överskuggning tidigare. Då skiljer vi ju dem genom i vilken ordning som de här parametrarna sätts. Så hade jag haft en med bara string the name och jag anropade new Pokémon och sen så skrev jag Pikachu och ingenting mer. Ja, då vet jag om att den går direkt till den konstruktorn. Men det svåra med objektorientering är egentligen inte det här. Det här kan man liksom lära sig på 5 minuter, just notationen. Utan det är ju tankesättet, varför vi sätter det som vi gör, varför vi ska ha de här metoderna.
och varför vi ska ha metoder på just det här sättet. Nu fick jag en orelaterad fråga. Assignment 3, ja, jag visste att den skulle komma någon gång också. Vi jobbar med assignment 3 och så fort den är klar så kommer den ut. Det är det enda svar jag kan ge just nu. Men den kommer. För att titta vidare på vad mer man kan göra, så precis som jag sa så är ju klasser vårt sätt att skapa egna datatyper. Och det gör att den fungerar som alla andra datatyper med till exempel arrayer. Och det betyder att vi kan skapa en array av den här klassen. Och vi kan också skapa arrayer som attribut inne i den här klassen. Skapar man en array av klasser så är det viktigt att komma ihåg att varje element är ett eget objekt och att varje element måste instansieras med new. Det räcker alltså inte att göra new på arrayen. Jag kommer visa det tydligare här. Och när man gör en array som ett attribut, som en egenskap, ett tillstånd, då är det viktigt att skydda det här attributet med indexgränser och hantering och så vidare. Så, här har vi ytterligare ett exempel som ska belysa det här. Här skapar jag en array som heter Many Pokémons. Det är en array med 3 stycken Pokémon i det här fallet. Och vad jag gör här, ja, det är att fråga efter min första Pokémon. Och det som är viktigt här är att ni tittar verkligen på att vi hade där uppe hade vi many Pokémons som vi deklarerade till en array av Pokémon med 3 stycken element. Men när jag då ska stoppa in ett element som efter det här min första Pokémon, many Pokémons 0, då måste jag göra tilldelas new Pokémon. Och i det här fallet då scanline och sen så randomisera, slumpmässiga värden. Så för varje 0, 1 och 2 som ni ser här så måste jag göra new. För den new som vi hade där uppe var bara för att initiera arrayen. Inte objekten som finns i arrayen. Så därför måste jag då göra new varje gång jag skapar en ny Pokémon. Men sen, och här istället för att göra på det här sättet när jag har frågat 3 gånger, så naturligtvis kan vi ju göra en for loop som går igenom det här. På samma sätt som vi använder en for loop där nere för att skriva ut värdena när vi kör den så här. Det är de 3 evolveringarna utav Weedle, om jag inte missminner mig. Och som jag sa, vi kan också titta på att ha en array som ett attribut. Och i det här fallet så vad vi ska göra det är att introducera type. Alla Pokémon är av en viss typ. De kan vara grass, de kan vara ground, de kan vara poison, fire och så vidare. Och vad vi gör här det är att stoppa in en array. Type som är av strängtyp, en array av strängar. Och sen så lägger vi också till number of types, för varje Pokémon kan bara ha 2 såna här typer. Och det viktiga här är att vi hanterar det här helt internt i klassen för att säkerställa att vi har max 2 typer hela tiden. Vi ser också att vi då får introducera, det ser ni knappt här, men där någonstans. Show type, add type. Och där har vi 2 varianter, add type som bara slänger in en typ och add type som också lägger den på en viss position. Och när jag gör det här så ja, ni kan titta vidare lite grann sen på den här, men vad vi gör här är att skapa där uppe en private string array type som är en ny string 2. Och här är det viktigt att vi sätter den till 2 direkt eftersom vi kommer ha max 2. I det här fallet. Och det som händer där nere sen i konstruktorn är samma sak som i add type. Och därför så går vi över till add type för att titta lite mer hur den fungerar. Add type tar en sträng och den ska försöka lägga till den här strängen i arrayen. Den kollar om number of types är 0. Då lägger den på position 0.
den här nya typen. I det här fallet så har vi inte kollat någonting om det är möjliga typer. Det skulle man ju också kunna göra naturligtvis, att det är fire, ice, poison och så vidare. Men det gör vi inte. Vi ökar number of types så att den blir ett i så fall. Och har vi redan en typ så lägger vi in den på position 1. Då har vi fullt. Och försöker vi lägga in den ytterligare en typ så kommer inte det att gå. Eftersom vi då helt enkelt inte har mer än två typer. Och på ungefär samma sätt fungerar show types. Den kollar ifall vi har två eller en eller inga typer. Och så skriver den ut beroende på det. Eller rättare sagt, den returnerar. Och det är också bra att tänka på att vi bör göra de här metoderna så generella som möjligt. Så det är bättre att vi returnerar, som i det här fallet en sträng, än att vi skriver ut någonting direkt. För då kan vi inte återanvända den i en webbapplikation eller en mobilapplikation. Huvudprogrammet här. Då har vi möjlighet att lägga till två stycken typer. Poison och flying har vi gjort här, och sen så gör vi en till. Vi skickar in en hel array på en gång där, och sen så trycker vi ut det. Det som är viktigt här, som jag vill säga innan vi kan avsluta, det är att vi måste se till att vi tillhandahåller inkapsling. Vi har en array här och vi vill inte att ni returnerar hela den här arrayen någon gång. För arrayer är ju som vi har diskuterat tidigare, call by reference. Och det betyder att man får direkt tillgång. Så hade vi någonting som den här getTypeArray och den returnerade hela typen, ja, då skulle vi kunna gå in direkt och ändra saker och definiera om och göra massa konstiga grejer med den här arrayen. Och det vill vi inte. Utan vi vill se till att skydda det här. Så därför så kan det ibland kännas som att vi gör ett dubbelarbete. Men det finns ju redan en längd på array till exempel. Ja, men det kan ändå vara bra att ha ett eget så att vi verkligen säkerställer att vi kapslar in våra attribut. This och null, lite snabbt bara. This talar om vi vill tala om att vi vill anropa någonting i den egna klassen, det egna objektet egentligen, så representerar this just det. Till exempel en annan konstruktor. Har vi den här typen av konstruktor, vi har ju tre konstruktorer nu till och med då, där den senare då återigen anropade set combat power, set hit points och så vidare. Och den kan vi göra om till this, the name, cphp, så anropar vi en konstruktor som ser likadan ut. Och om vi i Eclipse eller IntelliJ genererar våra getters and setters, som man kan göra bara för att få en grund på hur det ska se ut, så kommer de att se ut lite på det här sättet. Och set level till exempel. Set level tar in en level och sen så sätter den this level till level. Hur vet man då vilken som är vilken? Jo, då är this level, det är den som hör till det specifika objektet som vi är i just nu. Och level, den på höger sidan, det är den som skickas till den här. Null pointer exception, ni kommer att märka det. Framförallt när vi skapar arrayer och trycker in grejer där. Det får ni uppleva. Det är roligt. Och det var ungefär det. Vi kommer fortsätta titta på det här med this till exempel i nästa föreläsning, där det kommer att bli betydligt viktigare. Men titta mer på det här, och jag vet ju precis som jag fick frågan här, ni vill ju ha nästa labb så fort som möjligt, och ja, vi jobbar på det, men vi vill att den ska fungera så bra som möjligt också. Men så fort den är klar och så fort vi har den på både svenska och engelska så kommer den ut till er. Och vi försöker verkligen få till det fort. Så läs på, testa och se till att ni förstår det här, så syns vi nästa gång. Ha det gott! Och ni på internet, hejdå! Nu tar vi stopp!